Absolut. Jag menar, en kvinna kanske tycker om när en man säger att men gud vilken vacker kropp du har eller absolut. Vad vacker du är. Men alltså, där när... kommer fingertoppskänslan. Men alla kanske inte har den, alltså, den tyvärr. Alla, man har olika social kompetens och så vidare. Sen tror jag att vi måste sluta göra också till en så här kamp liksom så här, eller vissa medier är ju specialister på det där ofta också, att det ena ska utesluta det andra och sådär.